Kriget i Gaza är också ett krig som förs via medierna. Israeliska och arabiska medier visar helt olika bilder av kriget. Men reportrarna släpps inte in i Gaza. Paula Hancock från CNN jobbar i 12 timmars pass. Hon rapporterar minst en gång i timmen eller när något händer. The 3-hour lull has started once again, but let me show you what that lull looks like. It's just a... En bild av medialäget i Gaza just nu. Det är från den här kullen en stor del av världens tv-bolag rapporterar. På fel sida om gränsen till det krig reportrarna ska försöka förklara. Hur känner du inför de här medierestriktionerna som israeliska armén har infört? Väldigt frustrerande. För att nu kan vi bara täcka den israeliska sidan. Och nu har jag lagt så många saker för Israel. Allt det är täckt. Och så står vi och ser här och vet vilka tragedier som utspelar sig på insidan. Och vi kommer inte in och får inte kontakt med folk. Det är väldigt illa. Här på Media Hill, mediakullen, är det bara 3 kilometer till Gaza. Här på Media Hill kan vi bara höra ljuden. Explosionerna, vrålen från stridsplanen, det ettriga ljudet från de obemannade spaningsplanen och kulsprutknattret.